Jag har ju gjort allting, jag har fått göra allting och sysslat med det jag vill och gått igenom religionerna. Fast min tro på Gud, jag är inte kristen och inte något annat heller, men jag tror på Gud. Så att jag kan väl säga att jag är en gudstroende agnostiker, om man kan acceptera det uttrycket. Jag tror inte på Kristus. Och det sa jag till, vi umgås ibland, biskop Koskinen och jag. Så vi ska sitta och diskutera igenom det här problemet. Och så sa han, nej men snälla Lennart, sa jag tror inte på Kristus i den form som ni nu har skapat. Det tog ju 300 år innan ni fick ihop honom till att bli Guds son, och nu är han Gud själv. Jag tycker bättre om islam, som säger att det finns bara en Gud, Allah, och Mohammed är hans profet. Då har vi, ja, imorgon är det ju i alla fall det man brukar säga, Kristus födelsedag. Nej, men det är det inte. Då Det säger är det vi. inte. Det är en gammal hednisk. Hednisk rit. Ja, är det slut? Ja, det är nu det. God jul, John Malmö. Ja, och gott nytt år kommer jag att ropa till dig. Vi får kolla på tv om en vecka, lite drygt. Tack så hemskt mycket för att du kom till oss. Tack.